társa. Acho que morro ali, tá sendo ficou. Alla de grejerna där i också. Handskarna är nog för små till dig. Du får ta de här. Därför ska du ta mig. Ställ dig där så jag får Rodri Dreno. Jag ställer mig ingenstans. Rodri Dreno. Växlarna låg. Var ner och ta. Det tar oss. Det får inte putta av den. Så, innan man har man kan gå en kull om man liksom knuffar fram. Kan putta av han nu va? Putta fram han. Det är bara att dra han framåt. Så, jag låter här. Ah! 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 Där var den. Det är bra. Det måste vara i svansen som man lägger. Violett. Violett. Vet du heller. Du kunde åtminstone ha sagt härligt du kom tillbaks där utan. Med allting. Alltså här. Tackar. Tackar. Det står av på baksidan. Jaha. Tackar. Jaha. Fel. Du får det fel, tackar. Tackar. Ha den äran, ha den äran, ha den äran. Vad står du på händerna? Tackar, tackar. Sen var det. Det stod inget. Här. Vad härligt. Eva också. Eva. Tack. Och så Britt. Britt. Där får ni ner till Britt sen. Ja, det får jag. Ja, det får jag till Britt. Ja. Så, där. Ja, det är Britt. Trevligt. Ja, hon kommer ut någon gång. Skål då, Karlsson. Skål. Båten upp. Nu var du så glad ut, Karlsson. Ja, det går på spriten. Är det? Jajamän. Vad trodde du då? Att du har blivit kär eller någonting. Ja, så något positivt måste det väl vara. Mm. Själv då? Jag har ju varit mycket kär mycket längre. Jag har varit mycket kär än vad jag är. Mycket längre än jag är ju död kär, det är en jävla skillnad. Alltså det är det ja. Ja, vi bor ju ihop där uppe. Ja, ja. Jag flyttar ihop. Sen åker hon hem till Täby och sen åker jag hem till Rökäng. Eller hur? Det är jättebra. Mm. Mm. Ni är särbo alltså, fast ni är sambo. Det är provbo. Provo. Ja, det går inte så bra. Gör inte det? Nej, man ska ju upp så tidigt om månaderna, även när man är ledig lördag och sannar. Ja, fallar inte. Lite bredare får man ta läffa, liksom. Ja, det gör jag. Ska du sitta? Jag trodde det var den andra ute. Nej. Nu förstår jag det, då hade du fått gått i däck också. Ja, men jag fick ju inte. Nej, men jag trodde det var den ute. Jag fick gå ut. Är du också död, kärnkåsen? Jajamän. Nej. Jajamän. Det vet inte du vad det är. Hör du är inte ens förnamn nu. Du ska inte prata. Diska vidare du. Nej, det är inte mycket kärare mig. Det är han det. Men han vet inte ens vad det var kärare. Ja. Vad? Ja, men du hittar inte. Du förstod inte ens den här historien jag berättade på första sätt då när jag höll tal. För du skrattar inte. Nej. Du har ju en humor, Karlsson. Nej, du är så sen. Nej, men man är så här. Man orkar inte lyssna på. Sen? Seg! Du hör inte ens, gammal.
senil. Jag är faktiskt idrottsman. Ja, man är då någonstans. Överallt ser jag, va? Ja. Man har inte varit med så mycket. Jag får det en bruk. Det är mycket skumt. Nej, det går bättre nu än på festen. Det var ju så fladdrig. Det är bara fladdra i hela kroppen. Man visste inte vad man hade. Men nu är du lite mer kramig. Ja, jag är så följsam. Det är sitt glas där du skulle få dricka. Såg du plomber? Ja. Nu tar du lugnt, Karlsson. Att du vill komma på, det är frågan om du har kommit ner till. Ja, jag undrar. Jag har kommit på linjen. Du ska inte blänga. Nu får du ta med en ät. Du behöver inte vara orolig. Hej då. Ja, du får ju se asfalten i den där. Ja, det är den där.